Hej! Då var det... Varför gör jag det här? Du har Jimmy Åkesson här. Som är... Ja, här är han. För alla 11-åringar. De vet inte en värld. I vilken världens gnälligaste man inte är medlem av våran riksdag. De vet inte vad det är, de kan inte. Och ja, vilken 11-åring som helst som ville skulle äga Åkesson. De skulle moppa golvet med han. Alltså intellektuellt, med argument, med vara en bra människa. Se inte upp till Åkesson. Eller till någon för den delen. Alltså, man ska inte ge folk kultstatus som folk ger till Åkesson. Eller till Jim Jones. Det är dåligt. Heter de Jim ska du inte följa dem. Nej, jag bara skojar. Men Jimmy Åkesson är som Jim Jones. Ganska många avseenden. De är väldigt, alltså de styr, de kontrollerar andra. Om du ser det här, att det är mycket sånt här kommentarer, alltså substanslösa kommentarer som är formulerat som beröm till honom. Ja, de kan ju inte svara på frågor, men jag går igenom det sen. Och ställer du en sån här fråga, då undviker de det. Är du där och ställer den här frågan, då blir det nog dåligt för dig. Då blir det nog protester. Det borde någon göra. Om man nu vill. Alltså gå in på ett möte med Åkesson med dold inspelningsapparat. Och ställa den här frågan bara som random. Låtsas alltså, inte bara ställa sig ut som journalist eller något, utan bara ställa frågan. Och se hur fort det blir. Blir mer spänning än vad man kanske frågade efter. Så då säger han då att vårt land behöver totalstopp för all asyl och asylrelaterad anhöriginvandring inklusive kvotflyktingar. Och han menar då att Sverige behöver ett totalstopp för all invandring som utgör en social och kulturell eller ekonomisk belastning och ett moratorium för mottagandet av kvotflyktingar. Så moratorium betyder då att vi ska pausa verkställningen. Vi har gått med på att ta emot de här kvotflyktingarna, men vi ska pausa den. Vi ska inte göra det, menar han. Detta bör gälla, de vill också lägga ner folkhögskolorna på obestämd tid och åtminstone tills alla problem kopplade till de senaste 3 decenniernas ansvarslösa, ursäkta, migrationspolitik är lösta fullt ut. Jag behöver inte använda kalla Åkesson för rasist eller för dumhuvud eller för någonting annat. Jag kan bara reda ut det här. Jag kan bara prata runt det här för att ja. Jag kan försöka utan att tillägga någon information bara måla fram honom i väldigt dålig dager för att det här är inte bra. För det första, social och kulturell belastning. Åkesson har ingen rätt. Ingen har någon rätt.
Ingen har någon rätt att påverka hur du, ja men alltså du har diverse grundlagsskyddade rättigheter. Som Jimmie Åkesson, ifall han gör det här, kommer att bryta mot. Ifall han försöker genomföra det här, då kommer han, måste ändra de här lagarna. Och då är han inte en demokrat. Här är de. Här har du opinionsfriheter. Så har du, var och en är gentemot det allmänna tillförsäkrad yttrandefrihet, frihet att i tal, skrift eller bild eller på annat sätt meddela upplysningar samt uttrycka tankar, åsikter och känslor. Det här innebär att du får säga vad du tänker och känner om vad som helst, och jag får säga vad jag tänker och känner om vad som helst, och vi får alltså, det involverar att vi får kommentera det den andra sagt och ifrågasätta det och så vidare. Vi får skriva en bok om det om vi vill och göra en film. Vi får göra pornografisk film om det om vi vill. Informationsfrihet. Frihet att inhämta och ta emot upplysningar samt att i övrigt ta del av andras yttranden. Mötesfrihet. Frihet att anordna och dela delta i sammankomster för upplysning, meningsyttring eller annat liknande syfte för syfte eller för framförandet av konstnärligt verk. Jimmie Åkesson har ingen aning vad det här betyder. Demonstrationsfrihet, frihet att anordna och delta i demonstrationer på allmän plats. Det är därför vi måste acceptera att nazisterna får demonstrera, för att annars måste vi ändra det här och det slår hårdare mot oss än mot dem. Föreningsfrihet, frihet att sammansluta sig med andra i allmänna eller enskilda syften. Religionsfrihet, frihet att ensam eller tillsammans med andra utöva sin religion. Jimmie Åkesson vill då alltså, ja, han måste ändra i den. Han måste ändra. Se nu. De här två behöver han inte ändra, men han behöver ändra alla de andra. För att kunna. Det finns nog också någon text här om att du har dödsstraff får inte förekomma. Björn Söder vill ändra på det, tror jag. Han har sagt det en gång. Men att det ja, lag eller en. Den här måste Jimmie Åkesson avskaffa. Vad kul att jag kollar upp grundlagen. Om han vill ska få som han vill. Lag eller annan föreskrift får inte innebär att någon missgynnas därför att han eller hon tillhör en minoritet med hänsyn till etnicitet, ursprung, hudfärg eller annat liknande förestående eller med hänsyn till sexuell läggning. Den måste Jimmie ändra. Lag eller annan föreskrift får inte innebära att någon missgynnas på grund av sitt kön eller om inte föreskriften utgör ett led i strävande att åstadkomma jämställdhet mellan män och kvinnor eller avser värnplikt eller motsvarande tjänsteplikt. Så du kan fortsätta. Hur många av de här sakerna måste Jimmie Åkesson ändra? Målen den. Målen dem. Det där hatar han. Men så han måste ändra i grundlagen massor. Göra den sämre för alla. För att kunna få igenom de här sakerna. För att, annars kan han inte göra något åt det här.
Och de ändringarna han skulle måste göra skulle inskränka för absolut merparten av alla människor som finns i det här landet. Det kanske skulle vara bra för han. Förutom att han skulle ha en arg mobb efter sig om han gjorde det. Men, så om, han kan bara göra den här förändringen om man har militären på sin sida. Alltså om militären är beredd att försvara honom och att han faktiskt får igenom det i riksdagen. För att det här skulle förstöra för oss alla. Vi skulle alla vara körda om man gjorde det här. Men om man ändrar i det. Ekonomisk belastning. Särskoleelever är en ekonomisk belastning. Jag vet inte hur alla som bor på gruppboenden eller på äldreboenden är en ekonomisk belastning. Det är inte ett argument du får göra. Du sitter i riksdagen, du ska företräda oss. Du får ju göra argumentet, men då tycker jag inte att du ska få sitta i riksdagen. Vi har rätt att vara... Alltså, men på vilket sätt menar han ekonomisk belastning? Om man menar att folk kommer hit för att de behöver hjälp, det borde de få göra. Du borde få hjälp dit du går. Jag tror det står något i Bibeln om att du ska ta emot människor. Inte för att Bibeln är vår grundlag, även om vissa önskar det. Men du ska ta emot folk. Du ska ta hand om människor. Men det vill inte Jimmy. Så han vill avbryta avtal. Så han vill bara, för att de går emot det han vill. Alltså han vill göra som Donald Trump då. Så på den punkten är han helt oansvarig. Får vi honom som statsminister så kommer ingen sluta ett avtal med honom. För att ingen vet om han håller det. Han gör det bara som han vill. För han säger här att vi ska... Det här betyder att stoppa verkställandet av... I det här fallet mottagandet av kvotflyktingar. Som vi har gått med på att ta emot. Alltså de ska komma hit. Detta bör gälla på obestämd tid. Så att jag behöver aldrig... Det här är som om du skulle gå till banken och säga att nej, jag behöver inte betala tillbaka lånet. Vilket i och för sig skulle vara rent etiskt mer försvarbart. Så, vad hände under de senaste 30 åren? Jag föddes. Det hände. Det var kul. Roligt. Men att vi tog emot en massa folk. Har vi inte tagit emot en massa människor från Grekland? Vi tog emot från Grekland. Vi har tagit emot från baltstaterna, vi har tagit emot från Sovjet när det fanns. Vi har även tagit emot efteråt. Vi har tagit emot från en massa andra länder. Från Irak, Iran och Syrien. Ni vet att USA har som varit och satt Mellanöstern i lågor och därför har folk flytt. Så att, vi har tagit emot en massa flyktingar och det är bra. Och alla de människorna är ni högst välkomna. Jag vill att ni ska vara här. Ni får vara här. Leva era liv. Ni ska få leva era liv i frihet. Så som ni vill. Och Jimmy får gnälla hur mycket han vill över det. Ge honom aldrig makt. Jimmy är den där killen på balen som ni hoppas att ett barn aldrig dejtar. Men han vill alltså ha bort alla de här människorna. Eller återinföra assimilering och tvångssterilisering och sånt. Det är vad han vill, men han kan ju inte säga det. Men annars så skulle han ge oss det. Om man ville ha någonting bättre, om det nu ens vore bättre... Ett auktoritärt Jimmy är väldigt auktoritär över oss i det här fallet också, för att han vill besluta, han vill alltså, vi får inte vara, resten av oss får inte vara som vi vill vara, vi får inte leva som vi vill. Han ser det som ett problem, annars skulle han inte säga det här utan att vara specifik. Han vill inte det, han vill tvinga oss, alltså, han vill tvinga saker att vara på ett visst sätt. För att, så han är auktoritär över oss. Han
tycker att du ska vara en spits och hålla käften. Och inte på det roliga sättet. Men utan då tänker jag, alltså någonting som vore mycket bättre av en auktoritär person att göra, och auktoritära personer ska aldrig ha makt, det är att säga att okej, jag vill ha en återvandring, men då måste vi bygga upp demokratier i Mellanöstern, alltså fungerande demokratier. Men han tänker aldrig göra det. Han har ingen plan på att göra. Han tänker göra sig av med en massa människor, alternativt tvinga in dem i någon form av assimileringsprogram. Han kunde inte bry sig mindre om vad som händer med dem sen. För det enda han vill är att vi alla ska vara glada deltagare i hans vanföreställning. Men och det här är då hans följare. Hon säger, det här är ju för tusan inte klokt. Det är en koalabjörn. Fast koalabjörnen borde förstå att Jimmy inte gillar dem, för att de kommer inte från Sverige. Sverige lär er ta hand om våra egna först. Alla som säger det här menar antingen de flesta som säger så här är ett argument om migration, men antingen jag vill inte ta ansvar för dem där, alternativt så har de ingen aning om vad de pratar om. Och folk som säger det för att de inte vill ta ansvar, de ska du heller aldrig ge en förtroendeposition, för att de vill inte ta ansvar för någonting. De vill inte ta ansvar, de vill inte hjälpa dig, de vill inte hjälpa dina barn, de vill inte hjälpa offer för diskriminering. De kommer inte bara, de kommer inte göra någonting. De säger så för att de inte vill ha, enligt min erfarenhet i vart fall. När de säger att nej, men vi måste tänka, vi borde hjälpa våra egna, för då vill de inte besvära sig med att andra människor lider. Du har verkligen formulerat det bra. Så stor eloge till dig. På vilket jag ställer frågor till koalabjörnen. Lite frågor på vilket sätt har Åkesson formulerat sig väl? Han har väl bara sagt det du redan tänker. Vilka är förresten våra egna? Vilka räknas in i den gruppen? Sist, vad har SD gjort för dig och det dina? På vilket individen svarar. Mina åsikter har du verkligen inte med att göra. Som du vet har vi yttrandefrihet i Sverige. Men det har du kanske missat. Du har rätt till dina åsikter, säger jag då. Och jag ifrågasatte aldrig din rätt till dem. Jag ställde 4 frågor till dig och du har inte svarat på en enda. Varför gör ni som står till höger alltid så? Och så svarar hon, det har du inte heller med att göra. Eller hon skriker. Och varför ska jag svara på 4 korkade frågor? Det är inte korkade frågor. Om det är direkta frågeställningar, varför, vad menar du med det du sa? Det är inte en korkad fråga. Då har du ingen standard för någonting om du säger det. Så att som sagt, du har flera människor som agerar så här, och de är mer eller mindre, alltså hon är väldigt aggressiv, men de är mer eller mindre aggressiva. Till slut, vissa håller sig längre, men till slut tappar alla bönorna, eller de tappar ut till drop the beans, som det tror jag det heter, och de börjar. Nej, det betyder att man skvallrar, tror jag. Men att de tappar till slut all sans, och så börjar de förolämpa dig. Men då svarar jag att du borde svara av det enkla skäl att du är en vuxen människa. Här borde jag tillagt och röstberättigad. Men det gjorde inte. Som gör uttalanden i ett offentligt forum. Du skriver att Åkesson formulerar sig väl och att vi borde ta hand om våra egna. Först då ber jag dig förklara vad du menar, och att du då ens avvisar mig får det inte direkt att låta som att du kan försvara dina slutsatser. Och då svarar koalan med att jag behöver inte försvara mig, och speciellt inte för dig. Trakassera någon annan istället, eller håll igen näbben. Så att den här personen vet att de har fel.
Du kan ju seriöst inte hålla uppe en verksamhet om du inte kan säga någonting bättre än det här. Alltså, ja, om det måste du förstå. Du måste ju stanna upp i livet och bara vänta nu, vad håller jag på med? Och hur tror du, om du är i den här personens situation, vad än det handlar om i livet, det gör ju ingenting bra för dig. Och det gör ingenting bra för om du har barn eller om du har vänner, det förstör ju bara. Det enda du gör är att sälja, i det här fallet, att låta den här personen ha makt. Som enligt vad som står här, vill tvinga dig till saker. För att om du vill ha kontroll över det här, då måste du ändra grundlagen som säger att folk är fria att leva som de vill angående de här sakerna. Och då tar de bort demokratin. Så att hon vet nog inte om det, men hon stöttar en kille som vill som vill avskaffa demokratin och som vill bestämma hur vi ska leva. Och hon kan inte ens förklara varför. Hon vet inte ens varför hon gör det. Det här är som en medelålders mamma som lyssnar på Kenny och The Knutters kan ju göra ett bättre argument för det. Då skriver jag, du borde svara av det enkla skälet. Den har jag svarat på. Och då attackerade hon mig. Och då säger jag, nej, du behöver inte förklara dina slutsatser. Alltså du måste ju inte, menar jag. Om du uttalar dig i ett offentligt forum, ska det stå. Men om du gör dem i ett offentligt forum så får du ta att folk bemöter det. Sen ska vi vara tydliga med att mina frågor till dig inte är trakasserier. Trakasserier är om det är alltså sexuella inslag mot någon som inte vill det. Eller om det är till exempel tillmälen eller personangrepp. Och den enda som har varit otrevlig här är du. Har du tänkt igenom hur du bemötte mig? Här nu, hur du har bemött mig skulle ha räckt. Men okej, jag ska lämna dig i fred och jag önskar dig väl. Du verkar behöva det. Sen så kom den här personen, nej inte den personen, en annan person. Vi kan strunta i den. Sen kom den här personen som säger, det här lägger upp en information som man tänker på. Det här är mycket mer konkret. Du kan ha en konversation med den här personen, för jag har ju haft där nere. Men för här ser du, här, du kan ha konversation, tankeutbyte med den här personen, för det här är inte ett fan. Det här är inte en fanboy. Så då hade jag det. Han säger att antal asylsökande 2020, Sverige 12 991, Danmark sög mer än oss. No one was happy about it. 1547. Let's do like Orban. Och då skriver jag, om man skulle bemöta människors behov på ett bättre sätt än vad Danmark gör, så skulle vi vara i en bättre värld. Och då svarar den här personen att man kan ju fundera lite över varför man väljer att resa tusentals kilometer genom säkra länder för att söka asyl i Sverige. Och varför stannar man inte i Danmark? Första prioritet är väl att komma i säkerhet, eller när man lämnar första säkra land och söker mot nord, då menar jag inte längre att man är flykting.
Så att jag har ingen kunskap om varför folk kommer till Sverige. Så jag lämnar det åt sidan. Jag behandlar den frågan som att jag inte har någon kunskap. Vilket jag svarar. Jag tänker att det inte går att på ett etiskt plan neka människor att bosätta sig någonstans. Tänker du att olika statliga myndigheter ska få bestämma över vart du ska bo eller vart du inte får bo? Om du flyr försöker du nog också ta dig till det land som ger dig bäst förutsättningar. Men det bör du fråga flyktingarna om ifall du vill veta. Kolla mina ljus som jag har tänt så att de inte har tippat och satt eld på hela huset. Och då svarar personen att jag tänker att det är helt okej att statliga myndigheter ska få bestämma sådana här. Så är det ju redan i alla länder. Jag känner i alla fall inte till ett land där jag får bestämma om jag får bo där eller inte. Så här ser jag, han är ordentlig. Han hänvisar till det han tänker att han förstår. Alltså, han är tydlig med det. Så att, och det måste man vara. Du kan röra dig helt fritt inom EU, säger jag då. Så fort pandemin upphör kan du bosätta dig i Italien och kandidera till senaten om du vill. Att olika regeringar ska få bestämma vart människor ska gå när det inte handlar om att rädda liv borde inte vara en försvarbar princip. Av vilken orsak skulle du hindra människor från att flytta om det inte vore för att ha kontroll över dem? Eller när det handlar om mottagandet när det handlar om mottagandet, att avsäga sig ansvar för dem? På det gillade han min kommentar. Här då sista som jag ska gå igenom, så var det en frågeställning som jag gjorde och det var lite väl översatt. För jag glömde skriva den som en fråga. Hon skriver japp, tvärstopp samt hem med dem som fått nej från Migrationsverket samt alla terrorister. Ja, då får vi då sluta ta emot amerikanska republikaner. Nej, men, tänk dig att en statlig myndighet skulle besluta sig för att hämta dina barn därför att man kommit fram till att det inte är i behov av vårt välfärdssystem och därmed borde placeras någon annanstans. På vilket personen absolut inte bemöter det jag sagt. Vi kan egentligen lämna det där. Här förklarar jag att hon säger bara vilket välfärdssystem tycker du att det finns mycket kvar? Det är inte ett svar på det jag säger. Först så har du inte svarat på frågan som jag tänkte, som jag ställde dig. Men mitt svar till dig är att välfärden har inte försvunnit på grund av invandrarna. Det är faktiskt de som bär upp den. Att välfärden är dålig beror på väldigt riktad högerpolitik och det är inte så att högerpartierna har smugit med det, smugit igenom sin agenda. Och sen så försvarar jag Vänsterpartiet, eller jag gör reklam för dem. Den här jädra musen. Så att grejen är den att alltså de här människorna som för sig som den här personen gör, det är inte att den här personen har följt fel person och är övertygad om att den personen har rätt, men egentligen vill väl, eller innerst inne kanske den här personen vill väl, men det är inte vad det här handlar om. Den här personen har bara bestämt sig för att följa efter en person. Jag har ingen aning om varför. Och så blir de aggressiva när man frågar dem väldigt enkla frågor. Du kan ju ställa de här frågorna till vilken politiker som helst. Som jag har, vad menar du? Vad menar du med socialism?
Vad menar du med stalinism? Vad menar du att Stalin gjorde som var bra? Du kan fråga det. Vad menar du med olika... Alltså, det är bara normala frågor. Vad menar du med våra egna? Men som du hör här, Jimmie Åkesson är en man som vill, eller vad han identifierar som vill ta kontroll över folks liv. Det är inte bara immigranterna. Han vill kontrollera dig. Du ska leva som han vill. Du ska äta spettekaka även om du är diabetiker. Det är liksom, för han vill det. Det här är, och det här är inte lagligt. Han kan inte genomföra en sån här sak. Du måste ta sönder stora delar av grundlagen för att göra det. Olyckligtvis så har vi tillräckligt många i riksdagen som kanske förmodligen skulle tillåta honom att experimentera med det i tron om att de ska kunna på något sätt fälla honom i sista sekund. Bara det innebär att de får hans partimedlemmar som stödjer en regering. Men som sagt, Jimmie Åkesson vill avskaffa demokratin och ta kontroll över dig. Det är det han säger här. Det är vad det här betyder. Det är det han måste göra för att kunna genomföra det här. Och låt oss också säga det. Låt oss säga att han skulle reda ut problemet med den ansvarslösa migrationspolitiken som har varit i 30 år. Du tror alla de människorna och alla deras, alltså, folk runt omkring kommer bara stå där och säga jaha. Jo, men låt oss gå med på det. För att även om Jimmy får militären på sin sida, det kommer ju bli äckligt. Att det här kommer bara bli, alltså, det kommer bli en massa döda människor. Är vad det här kommer resultera i. Inte, jag är emot all form av våld, men om Jimmy Åkesson tar bort demokratin som man måste göra för att åstadkomma det här och börja gå efter människor som man måste göra för att alternativt tvångsassimilera dem som man måste göra för att gå efter det här. Det har redan hänt en gång i Europa och det ska inte hända igen. Och ja, det här går ju, alltså, vad ska jag avsluta det här? Kameran fungerar fortfarande, fantastiskt. Avbryt den. Och så Jimmy har nu, alltså, du kan granska det han säger på sina små inlägg som bara består av skitsnack om andra oavsett vad du tycker om de man pratar om. Och ingenting om vad han faktiskt vill åstadkomma. Därför att han vill inte åstadkomma någonting annat än en massa oreda för alla. Och det kan han ju inte säga. Men att ni kan kolla igenom. Jämför det han skriver i sina texter med grundlagen. Jag ska ladda upp den här videon och så ska jag försöka komma ihåg att lägga grundlagen i rutan under videon. Så att börja kolla upp, jämför Jimmys uttalanden eller andra politiker också från andra partier mot grundlagen. Vill de bryta den? Vill de avskaffa grundlagen? Vill de avskaffa demokratin? Och i så fall föreslår jag att rösta inte på honom. Och till alla Sverigedemokrater, vad har Jimmie Åkesson gjort? Om ni nu tror att han är så bra. Förklara, vad har han gjort? Han har suttit 11 år i riksdagen. Vad har han gjort? Vad har han gjort? Bernie har suttit i opposition i representanthus, i USAs representanthus och USAs senat hela sin politiska karriär, alltså sedan 91. Och trots det har han fått igenom mer saker än
än Jimmy. För att han faktiskt bryr sig om att göra det. Han har hjälpt fler människor än vad Jimmy har gjort. För att Jimmy bryr sig inte om att hjälpa människor. Och det är helt enkelt till, ni kan kolla upp det på YouTube. Alltså om Bernie, ni kan kolla upp honom. Jimmy Åkesson är Bernie Sanders motsats. Och det är helt enkelt. Så att det är sådana som Bernie Sanders vi måste uppmana att kandidera för olika politiska poster istället för att stötta, istället för att blint följa sådana som Jimmy.